plats 9. Broder Daniel. Eller kanske snarare Henrik Berggren, sångare och låtskrivare i Göteborgsbandet Broder Daniel. Du känner till Henrik Berggren? Ja, ja. Det är han som inte alltid ser ut att må jätteprima. Nej. Nej, som kanske inte känner till Mia Törnbloms existens överhuvudtaget. För 5-6 år sedan så släppte Broder Daniel en låt som hette When We Were Winning. Där Henrik Berggren berättar om hur det var då för när han var 17 år, alltså 10 år tidigare. Mm. Den här låten var typ 4 minuter lång och det var ungefär, skulle jag säga, vad Berggrens ungdomsminne räckte till. Alltså, det var så? Ja, men där någonstans tog de slut. Men för alla som då var alldeles extraordinärt superintresserade av Berggrens ungdom så släppte bandet också en 9-minuters extended version. Mm. Ett slags director's cut med alla deleted scenes. Och det kändes ju lite överdrivet då. Så mycket hade inte Henrik Berggren att berätta för oss om gymnasieläxor och tonårsakne. Och i programmet som jag var med och gjorde en gång, Hej domstol, så skämtade vi lite om detta. Och hävdade att vi hade hittat de bortklippta verserna från den ännu längre versionen. 1 timme och 29 minuter lång. Shirts made of flannel. It was the time of irony and the ironic generation. Henrik, Clifford, Christian, Luke and Schilling, Yenget. Apples and potatoes, maybe milk and sour cream. I rode a bicycle and it had two wheels. I remember my old dog, it was named Pecan. I used to take it for a walk, sometimes also in the woods. And knäckebröd and what you shall bread and cucumbers. And the year had 52 weeks, every week 7 days, every day 24 hours, every day.